Välkommen tillbaka då till ännu en episod. Och den här, i den här episoden börjar vi med att IFK Göteborg möter Syrianska. Och de här, alltså, Syrianska. Vi har mött dem två gånger innan. En gång i Svenska Cupen, en gång i Allsvenskan. Det är förlust båda gångerna. Alltså, de spelar så himla bra. Alltså, IFK Göteborg på fjärde plats i tabellen. Och som vanligt så Syrianska är inte så... ligger inte så bra till i Allsvenskan, men de spelar alltid så bra mot oss. Jag förstår inte det. Åh, men hur kunde han missa det? Han bara la sig ner. Vilken filmare. Ja, men... nej, men... det Syrianska, vi vill så gärna vinna mot dem. Alltså, det är så irriterande. Jag har inte kunnat spela bra mot dem, det här laget. Alltså, jag ska inte säga bottenlaget, men... alltså, de ligger inte bra till i Allsvenskan. Hur kan vi inte spela bra mot dem? De spelar riktigt bra mot oss. Jag antar väl att deras spel funkar alltså effektivt mot oss. Jag har inte så mycket att göra åt det än att bara fortsätta göra sitt bästa. Okej, okay. Fortfarande 0-0 även i slutet av första halvleken. Vi IFK har fortfarande bollen och ingenting händer så mycket i första halvleken. I andra halvleken däremot. Dra till ett skott! Åh, vad gör du? Ja, men locka inte för varandra. Ni ska... Syrianska har bollen. Syrianska. Åh, det var nära där. Det var, jag tror, deras första anfall till och med. Ett ordentligt anfall. Ja, det. Nu springer jag fri här. Gör någonting med bollen. Kom igen då. Gör mål. Gör mål. Åh, han gör mål. Hansson. Vem annars? Oj, 360, 720, 380. Förändrar jag honom sådär egentligen. I alla fall Hansson. Mycket fint. Jag och Hansson spelar fint där. 1-0 då till IFK Göteborg. Ska vi kunna hålla den här ledningen och vinna mot de här egentligen? Åh, vilken fin djupledsball. Kom igen! Domman! Vad är det fult spel, Syrianska? Kom igen nu. Straff! Och vi ska sätta den här. Kom igen! Sätt den här! Sätt den här! Ja, men din fula fach. Hur kan du missa den, din flygande bajskorv? Åh, ditt kötthuvud. Syrianska, kommer nu, 67:e minuten. Och det är klart han inte missar därifrån. Det är klart han inte missar därifrån. Vem fis missar därifrån? Och hur kunde han missa straff? Jag fattar inte. Åh, jag blir så sur. Jag trodde faktiskt... den här gången så skulle vi ta Syrianska. Vi hade 1-0. Vi hade straff. Skulle bli 2-0 ledning. Men nej, nej. Han ska missa. Vilken idiot ansikte. Och här, alltså jag fattar inte. Kan inte det vara straff? Alltså han köttar ju sönder. Men jag skulle ta tillskott där. Han hade 100% blivit mål. Och han, jag vet inte hur han lyckas komma undan med det. I alla fall. Syrianska. Åh, vilken djurräddning. Nej, jag bryr mig inte om jag säger djur för mycket, men det där var djurräddning. Åh, kolla det, jag gör bäst. Springer förbi motståndaren. Kom igen, kolla, han håller min tröja. Vilka fuskare, jag är tvungen att göra ett inlägg. Fis. Det där alltså, fuskare. I alla fall, jag springer där. Passa mig, jag hinner före. Nej. Åh, men alltså, han gör också en djurräddning. Vilket CP-barn. men. Det blir lika då mot Syrianska. Det slutar 1-1. Jag gjorde inte en så jättebra match. Jag gjorde en assist, ett par bra passningar och så. 6,5 match rating, lite det bästa. Inga skott på mål. Det gjorde inte en bra match. Asch. Och nästa match. Är det IFK Göteborg mot IFK Norrköping. Och Norrköping har vi mött jag tror en gång innan. Och jag tror vi vann dem också. Jag minns inte exakt, men jag tror vi slog dem. Och de ligger inte ens i topp 10, IFK Norrköping. Så det här borde gå bra, hoppas vi. Vi fick en poäng med oss från mötet med Syrianska. Och det är faktiskt Norrköping så får det där första anfallet, eller första skottet på mål, 7:e minuten. Men de ska inte skrällvinna mot oss. Kom igen nu, IFK Göteborg. Ska jag hitta på något? Jag får in ett inlägg. Det var 2 centimeter där från att han ska nicka den. Men målvakten hinner före där. Oj, jag springer förbi. Superskott!
Det där ska vara mål. Ah, det var superläge där, favoritläge också. Ja, ja, det är inte varje dag det är jul. I alla fall här, fint spelat med min kompis. Ingenting händer. Ja, det är synd där, det är synd där. Han borde, varför drar du direktskott där? Det är riktigt, riktigt jobbig vinkel. De borde spela lugnare, jag fattar inte vad det är fel på dem. Och kolla här, kolla, han går förbi en, jobbar sig förbi två och bombar in det där, alltså vilket djur. Han är ett djur, han är ett monster, Hansson. Alltså jag fattar inte hur han lyckades med det där. Han klarade av en försvarare bakom honom, hålla honom åt sidan och plus den andra också. Och dundrar in det med vänsterfot. Alltså vilken anfallare jag vill bli som honom. Jag väger ingenting nu, så direkt om försvararen nuddar mig, jag flyger. Hej då, hej hälsa. IFK Norrköping kommer där i 64 minuten med en äcklig strumprullare. Blablabla. Kim Hyonda pilbåge. Hur? Alltså jag vet inte, alltså, man behöver inte alltså, skjuta hårt på FIFA, man behöver bara placera den, det blir jättesvårt för målvakten. Ja, det är i alla fall 1-1 och IFK Göteborg! En bra räddning där av målvakten efter ett bra läge där för vår hörna. Och där vem annars? En Bjärsmyr, vikingen! Vilken viking alltså han är! Han hoppar upp där, han kör supertornado, jag vet inte vad. Och sen bajsar ner den. Nej, vilken kille, det där är sann viking. Jag gillar hans skägg alltså. men, eller är det ens skägg eller, jag vet inte om han har skägg. Jo, jag tror han har skägg. Han har skägg och långt hår. Han är exakt en viking. Ja, i alla fall. 2-1 då, IFK Göteborg. Och jag gör vad jag är bäst här då. Det är klart jag gör det. Det är klart jag gör det. Springer förbi honom. Springer förbi. Skottfintar. Ja, kom igen nu, Christian. Passa honom. Oj, dribblar förbi. Och får in den luckan. Kom igen nu, vad ska du göra? Ingenting. Målvakten tar den där. Lätt som en plätt. 2-1 fortfarande, IFK Göteborg. 74 minuten. Och vi försöker få till någonting här. Segla förbi där. Och jag kommer först i bollen. Men det är inte sant. Det är inte sant. Rätt på målvakten. Han räddar den alltså. Annars kunde jag fått ett mål där. Det var länge sedan jag gjorde mål. Börja komma några mål nu i alla fall. Oj, jag kommer in här. Läge, vad gör du? Slänger dig. Vad gör han där? Nummer 10 där. Vad gör han? Han typ slänger sig. En boll. I alla fall, Hansson, sviker vi inte. Han är alltid vid min sida, det är bara skjuta in bollen. Han är där. Alltså kolla här, nummer 10. Vad gör han? Han slänger sig ner. men vilken idiot. IFK Norrköping förlorar då. Det är IFK Göteborg som vinner 3-1. Det var en bra match av mig. Synd att jag inte gjorde ett mål. Jag gjorde assist, några bra passningar. Jag gjorde en overall bra match. 7,6 match rating, det är inte lite dumt. Och här jag vill visa, jag vet inte om ni har sett det någon gång, det som jag är bra på, attacking position, sprint speed och stamina, uthållighet och min snabbhet och sånt, det är mina största vapen liksom. Och de är väldigt effektiva mot spelare i Allsvenskan, de är inte precis superproffs eller så. Och det är bra, det. Jag vill fortsätta här lite till i Allsvenskan, utvecklas innan jag går vidare med karriären. I nästa match mot Helsingborg, och Helsingborg som etta i ligan, så det här är en superviktig match. IFK Göteborg, 4 i ligan. Vi behöver plocka hem 3 poäng här. Det var viktiga 3 poäng mot IFK Norrköping, men det här är viktigare. Och kan man börja bättre än att jag... Assist, 10:e minuten. Sangare. Och han nickar in en. Perfekt start. Kom igen nu. IFK Göteborg. Fortsätter ha bollen. Och jag kommer in där. Fint spelat av mig. Om det inte hade varit en försvarare där. Sangare igen. Med sin nick. 2-0. Vilken djurräddning där. Alltså det var riktigt bra. Fortfarande Helsingborg har bollen. Vilken djurräddning. Men inte tillräckligt för att vara djurig där. men. Nej, han räddade två skott. Eller två attacker, eller vad ska jag säga.
Men den tredje, ja, den lyckades han inte. Han gör allting. Vad är försvaret? Jag fattar inte vad de gör. Helsingborg med en frispark. Och ska det gå in? Nej, det ska det inte. Som tur är. Men alltså i Helsingborg, det är ett riktigt jobbigt lag. Alltså de är så bra. Och han kör en sån där fuling som han där Honda-pilbåge gjorde i Norrköping. Han kör en sån äcklig strömbrullare. Ah, i bortre hörnet. Stolpen heter det. Bortre hörnet. Bortre stolpen. Ja, det är 2-1. Ja, jag hann inte ens säga det. Det är redan 3-1. Helsingborg. Malango, eller vad han heter. Utökar då 2-1 till 3-1. Åh, vad segt. I början av andra halvleken så får de till det här målet. Alltså det förstör självförtroendet. Vi försöker vända det här. Men vi ger inte upp. Det här är IFK Göteborg. Vi kör med vårt allra bästa här. Från ett inkast, vänsterfot. Och det är klart. Söder, yes. Ja, min som vanligt. Alltså, den här vänsterfoten är katastrof. Som tur är i alla fall. Han lyckas sitta och hålla kvar skottet. Och min medspelare är perfekt med på returen. Och jag är till 50 minuten. Jag försöker få till något. Dribbla till 2 personer. Alltså, åh, vilken true pass. Kom igen. Vem vill inte ha en sån spelare? Kom igen då. Gör något med bollen. Kom igen då, Sangare. Passa, passa. Varför passar du inte? Vad gör du? Jag förstörde allting. Det var så fint spelat av oss. Alltså vilket Barca spelare och Helsingborg. Han får in den där, men den där boxas ut av vår målvakt. 89:e minuten. Vad ska jag göra? Försök få till något. Kom igen, flasha med lite moves. Spring då. Run forest. Ja, ah, men 90:e minuten är det. Och jag får alltså kolla. Alltså om det där hade varit mål. Jag hade halshuggit mig själv. Malango, vilken match han gör. Hattrick. Ah, vilken kille. Han köttade oss. Jag är synd. Vi som fick också till en bra start. Jag gjorde en assist. Bra key passes. Det var en overall bra match. Men inte tillräckligt. Fortsättning följer.